Schneider släpper den vidare fint. Det här är riktigt bra. Här är hon till där i bra läge. Skjuter den. 1-0 för Holland. Schneider. Organiserat i Sverige. Affelai kommer igenom. Affelai i mål! Aj, aj, aj. Det är 2-0 Holland. Frågetecken före den här matchen alltså. Hur hans form är, men han har ju visat upp strålande spel och spelar in här. Oj, så bra! Det är 3-0 Holland. Efter en show. Härlig mottagning. Så spelar han vidare bollen i rätt läge till Huntelaar. Affelai ligger på andra kanten. Tack för senast Affelai från Huntelaar. Affelai i mål! 4-0 Holland. Sebastian Larsson skickar in bollen och titta! Det är reducerat för Sverige. Där kom målet till slut. Andreas Granqvist som är målfarlig i offensiv straffområde. Ja, den är flack och den går i mål! Den går i mål! Kim Källström hoppsar steg på planen. Missar målvakten Jakola. Larsson, heter man i ryggen. Larsson då tråcklar sig loss och det är Källström in centralt och där är Zlatan, skjuter i mål! Zlatan Ibrahimovic gör 2-0 för Sverige! Källström! Larsson kommer och han snor bollen. Tar den själv Larsson, annars blir det offside. Här är Sebastian Larsson, spelar i sidled, Zlatan i mål! Sverige har 3-0 på Finland! Målet är godkänt och det är perfekt press! Ett perfekt samarbete! Mål i landslaget. Källström och här är Zlatan och här är det Zlatan mål igen. Han gör hattrick och Sverige har 4-0. Han hoppar över Zlatan och så sticker Bayrami, får en perfekt passning av Zlatan. Här kommer det med Bayrami och målvakten kommer ut, han chippar och målet går i mål. Vilket mål av Sverige! Jag måste resa mig upp. Det är en chipp av Bayrami och det är en framspelning av Zlatan som det osar svensk seger om. Fan! Så släpper han igenom målet. Och vilket läge för Ungern! Så är det rätt om! Han får bollen. Elmander är fri. Elmander! Elmander nu då! Han passar! Det är mål! Det är utjämna! Det är 1-1! Det är suveränt av Johan Elmander! Han serverar Christian Wilhelmsson på silverfat. Så reser sig de flesta här nu när Priskin dyker upp i bra läge för Ungern. Spelar in! Det är mål! Det är mål Ungern! Det är ett Ungerns mirakel! Sträcka sig efter den bollen och så chippar han fram den mot Larsson. Larsson är fri med målvakten! Sebastian Larsson gör 1-0 för Sverige! Sebastian Larsson! Sverige leder mot Finland i Helsingfors! Det var synd det. Larsson hoppar över bollen in mot Zlatan som är där! Målvakten räddar! Returen i mål! Martin Olsson gör 2-0! Martin Olsson! Femte landskampen! Fjärde målet! Himovic. Roman Eremenko med en yttersida. Där är det självmål. Det är 2-1, det är reducerat. Det är Kim som kliver fram här. Det är han som skjuter. Oj, oj, oj! Det är 1-0 Sverige! Och visst är det Kim Källström! Visst är det Kim Källström! Som... Peter ser det som har tagit en bra löpning. Här kommer Kautin i bra läge. Stark nickare. Titta här! Här är fler spelare! Det är utjämnat. Det är utjämnat. Det är Klasjan Huntelaar i alldeles utmärkt läge. Här då van der Vaart med en liten lyftning. Perfekt avvägd. Bra avslut. Isaksson räddar. Men returen är i mål! Returen är i mål! Det är 2-1 Holland. Det gillar vi inte. Johan Elmander får nästa chans för Sverige istället. Straff, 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 straff. Bra Jens, det upptäckte du. Bra läge för 2-2. Sebastian Larsson mot Michel Form. Oj, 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 vad bra. Det är 2-2. Det är utjämnat på Råsunda. Vi är med igen. Kom, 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 kom. Bra läge för Elmander som bryter in. Johan Elmander, Johan Elmander! Han spelar in i mitten! Det är helt sagolik. Det är en fenomenal prestation från den.